Är ni taggade? Idag är första dagen som Rasmus och Ronja ska få följa med till sommarstugan. Och det är första gången som vi ska sova över. Mm. Alltså Anders, det kommer bli så gosigt. Mm. Det här kommer bli skitbra. Varför ligger du upp och ner förresten? Jag har längtat så mycket efter den här helgen. Inte bara för att det är första gången som Rasmus och Ronja hänger med till stugan, utan också faktiskt för att det är första gången som jag visar er insidan utav huset. Ni har ju sett hur huset ser ut på utsidan och sett lite bilder från tomten. Men idag blir första gången som jag kan ge er en house tour. Vi har inga möbler ännu, vill jag säga redan nu, utan vi har bara en soffa och en matta. Så i helgen så har vi väl tänkt att vi ska sova i soffan, äta mat på golvet och ägna oss åt att renovera lite grann och typ bara njuta av att vara ute på landet. Det kommer bli jättegosigt, tror jag. Jag har längtat så himla mycket, som sagt. Och jag kunde inte haft en bättre samarbetspartner för dagens video. För vad är det ni tänker på när man tänker på flytt, renovering? Älskade mamma har gjort det igen. De har nämligen lanserat två stycken nya pizzor. Det är två stycken nya pizzor, fast det är två olika storlekar. Det är en vego capricciosa och en vego mexicana. Och ni känner till min relation till pizzor. Oj, oj, oj. Alltså, jag älskar pizza så himla mycket. De här är såklart helt veganska, de är tillverkade här i Sverige. Och någonting som verkligen fick mig att haja till var att här på baksidan utav pizzorna så står det så här: den här pizzan har cirka 70% mindre klimatpåverkan än en icke-vegansk capricciosa pizza. Och på baksidan utav vego mexicana, den här pizzan har cirka 85% mindre klimatpåverkan än en icke-vegansk mexicana pizza. Det är imponerande, så vi kan verkligen vara överens om att Anammas vegopizzor är definitivt ett bättre alternativ för klimatet. Ja, som sagt, det ska bli jättemysigt. Jag ser framför mig hur vi ska duka upp på golvet, kanske tända lite ljus. Jag har en liten ljusslinga. Och så tror jag ska ta med mig lite sallad. Och så äter vi där på golvet. Så romantiskt. Flytta in och äta pizza. Ja, så Anders, han är ute. Han gick precis ut med vovarna. Jag ska packa det sista och sen drar vi. Prinsen är på plats. Är du på plats nu? Ja. Och hur går det för Ronja då? Sitter du skönt där? Här har vi köpt en kratta som vi ska ta med oss. Åh, vad spännande. Nu drar vi. Vi fick ju nycklarna till stugan förra helgen. Och då hyrde faktiskt jag och Anders en skåpbil och så åkte vi dit med den här soffan som vi har köpt och lite flyttkartonger och kläder och sånt där. Och jag filmade lite grann, jag vloggade inte riktigt utan jag filmade mer lite klipp som jag tänkte att jag kan slänga in här och sen så ses vi när vi är framme på stugan. Hurray! Hurray! Mot IKEA! Mm. Det är naturligt. Här är den stora. Ja. Oh, men gud. Ut. Välkomna hem! En glad tjej! Rasmus blev så glad nu när han kom in så han bet mig i näsan. Ifall ni tycker att jag är lite röd så är det på grund av det. Men här är vår stuga. Jag vet inte hur jag ska visa er. Söta de är! Jo, det finns dels en, jag försöker inte visa bilens reggeplåt. Det finns dels en entré här som leder ut till terrassen och till vår trädgård. Men sen så är själva ytterdörren där. Och så kommer man då till det här stora rummet som är själva vardagsrummet. Och som ni ser, här har vi våra två soffor. Och så en jättestor matta. Och så har vi beställt ett bord och fyra stolar som ska stå här någonstans. Och så behöver vi köpa ett vardagsrumsbord och någon slags hallmöbel. Och här kom pizzan! Yes! Här inne är det, som ni ser, lite ljusgula väggar. Och de har vi tänkt att vi ska måla i en ljusgrå nyans, men vi gör det lite allt eftersom. Alltså, vi kommer ju få göra saker när pengar. Åh, det där var Ronjas glad att hon är igen så någon är superglad. Vi kommer måla om här någon gång, vi får se när det blir. Och sen så ser ni att vi har ett härligt kök här som vi
är lite sugna på att måla om, eller hur? Lämna in luckorna på bara sån här omlackering. Men vi får se, vi tar allting som det kommer. Vi är verkligen ingen stress med någonting förutom det här rummet som då är vårt sovrum. Här var det en inbyggd garderob som ni såg alldeles nyss. Så var det ju en liten platsbyggd garderob där som vi har rivit. Och så vill vi ha en hel garderobsvägg här på hela väggen. Så här är vårt lilla sovrum. Och sen har vi... Är du glad? Var det jättekul att komma hit. Här inne är vårt badrum eller toalett. Så här ser det ut. Så någon gång så är väl här också tanken att vi ska... ta ut den här plastmattan. Men annars är det jättebra här inne. Alltså det är toppen. Kolla vad mycket utrymme och vika kläder. Och ja, det här är perfekt. Och sen kanske ni såg att vi här uppe har ett litet loft också. Så ser det ut här uppe. Vi har inte riktigt bestämt vad vi ska göra här uppe ifall vi vill ha göra det här till ett gästsovrum. Alltså jag vet inte ifall vi kommer ha gäster så pass ofta som sover över eller... om vi bara ska ha förvaring här uppe eller... Vi får se. Är du sugen på pizza? Ja. All right, nu gör vi lite pizza. Jag tog med mig två utav vardera. Men gud vad nice. Ja, men ska jag göra en mexicana och en capricciosa nu? Oj, kan vi göra tre? Tre stycken? Ja, jag skulle ju läcka mer hem till. Okej, vi gör tre. Ska vi göra två capricciosa eller två mexicana? Två capricciosa. 225 grader, 14 till 16 minuter. Ja, den ser så god ut. Fasen vad maxad nu. Du vet, ibland när man köper frysta pizzor så kan de vara lite typ... lite, ja, det är lite snålt. Men kolla här, vad mycket. Och nu är den ju inte tillagad. Nu tog jag precis ut den ur kartongen. Wow. Oh. Wow, vad gott. Men... oj, det funkar. Ja. Bra, Anders. Wow. Men du, nu är maten klar. Och jag kommer, jag ska bara dra på sista halvmeter. Jag fick feeling när jag började duka. Alltså det är så gosigt. Här har jag ställt en liten bricka med lite sallad. Och sen har vi capricciosa här. Vi har mexicana. Jag hittar lite ljusslingor. Här har vi en till capricciosa. Och så la jag ut vårt täcke här. Alltså hur gosigt. Wow. Gud vad mysigt, älskling. Jag tror att jag tar en sån här, för jag tycker att det här ser jättehärligt ut. Gör det. Åh, kolla Romeo. Gumman, vill du också pizza? Titta hur mycket grejer det är på. Wow. Åh, kolla. Åh, herregud. Alltså, herregud. Osten ser så bra ut. Men gud. Wow. Du, vad god den var. Den var så himla god. Du måste ta en till. Ja men varsågod. Herregud, jag vill smaka mexicana. Det var bra botten. För att den var liksom inte för tjock. Men inte sån här supertunn botten heller som du går sönder. Nej men det här var verkligen lagom. Men fyllningen var ett plus. Herregud, alltså kolla. Det ser ut som en taco. Gör det så mycket på. Fan, ja, så nice. Det var lite mer drag i den här, kände jag. Ja, den här är lite mer så här, den här är mer kryddan. Den här pizzan innehåller vegofärs, paprika och grön chilipeppar. Den måste jag vara lite försiktig med. Ja, det börjar känna av att det är lite så här sting i den. Jaså, men gud vad gott. Jag gillar nog den här ännu mer. Jaså? Den var jättebra smak i den. Mm-hmm. Min favorit är capricciosa, men den här är supergod den också. Ja, men jag gillar att det är lite mer kryddor. Mm. Den här var ju jättegod. Alltså den förra smakade ju capricciosa, men den här var riktigt bra. Nom, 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 nom. Alltså jag har typ aldrig suttit så här mysigt och ätit. Som sagt, på med heltäckningsmattan där inne. Han ville göra det själv, så det får han gärna göra. Och jag har tänkt att jag ska packa upp två stycken såna här ljusslingor som jag har köpt med stora lampor. För jag har tänkt att man kanske skulle kunna fästa dem så här. Oj, du är redan klar! Nu är det klar. Oj, vad fort det gick, Anders! Ja, så nu är frågan om man måste skrapa hela golvet för att få bort allt lim. Det tror jag är det. Först dammsuga, sen... ja, ska jag. Men alltså, gud, jag är så rädd. Gud, jag är jätterädd. Nej, alltså, jag har en sån handsläpp också. Nej, alltså, jag vågar inte. Så ja. Okej, jag tror att det blev mysigt. Jag tror att det kommer se ännu mysigare ut när det är mörkt.
Och så nu är det lite ovant. Så här ser det ut nu. Vad tror ni? Jag tycker ibland att det kan vara lite sådär med inredning att det först ser lite konstigt ut innan allt är på plats. Så även om det kanske inte ser 100% ut nu så kanske det blir bättre sen när vi... Ja, men kanske ska få upp någon gardin där borta. Vi ska måla ljusgrått. Vi ska ha bord och stolar och en bord där. Och kanske någon liten golvlampa där. Det ska liksom in och göras mer gossigt och hemmastatt. Men jag tror att jag är nöjd. Ska vi gå ut? Ja, gos! Oj, vad bra kratta, Ronja. Alltså nu när jag kom in igen, jag känner, det här är jättemysigt. Nu är mitt batteri slut så jag ska ladda det lite grann. Och så kommer jag och Anders sätta igång och spackla in i sovrummet. Och slipa lite grann på väggarna. Vill ni ha gång? Där. Och varsågoda. Anders har målat upp en färg här. Gud, det syns så himla dåligt. Jag ser den knappt i verkligheten heller. Det börjar bli mörkt nu. Och den här är så himla ljus, nästan vit. Och den färgen heter... Vi har köpt två stycken provfärger. En som heter Cumulus. Och en som heter Gåsdun. Åh, vad de är trötta och gosiga, älskling. Det känns så bra att vi tog med oss deras gamla sängar. För att då känner de ju igen doften. Så att även fast allting nu för dem är nytt, huset är nytt, trädgården är ny och de får liksom springa löst. Vi har fortfarande sel och koppel på dem, men de får springa löst. Oj, nu börjar det regna, Anders. Jag såg att det började regna ner. De får springa löst, men de är ju inte riktigt vana vid det. Så allting är så himla nytt och de åker bil idag och ja, allting är nytt för dem. Så jag tror att det känns lite tryggt att de känner igen doften på sin egen säng. Jag sitter och letar efter olika sko- och hatthyllor som vi skulle kunna köpa och sätta upp här bredvid entrén. Men titta vad jag ser ute på sjön. Två svanar. Vad fint. Jag har tänt lite ljus där. Hundarna är helt slut. Och så satte jag upp den här lilla ljusslingan. Jag vet inte ifall vi ska ha den här eller inte. Men här har jag satt små foton. Här är från förra helgen när vi flyttade in. Och sen tog jag upp massor av de här prylarna som står här. Tog jag upp och lade uppe på loftet. Nu har jag precis beställt ett förvaringssystem in till sovrummet. Ni vet när man går in i sovrummet. Ja, men till vänster på den väggen där det tidigare var en liten garderob där vi ska bygga en hel garderobsvägg. Eller vi har ju tänkt att vi ska köra på 7 dörrar. Och så har jag precis nu klickat hem själva förvaringssystemet som ska vara innanför 7 dörrarna. Det heter Algot och är från IKEA. Och den här designen sätter vi ihop själva, jag och Anders. Med lite trådbackar och lite hyllplan och så sån här där man kan hänga galgar och sånt där. Och då är tanken att vi både ska ha våra kläder här men också dammsugare, skurmopp. Och lite vaser och liksom förvaring här. Så det där känns superbra. Och direkt efter att vi hade klickat hem det där som vi gjorde alldeles nyss. Så var vi ute med hundarna på sista rundan. Klockan är bara 20:30. Men alltså det är så mörkt ute. Det är helt kolsvart. Och jag är inte van. Alltså jag var så rädd. Det är så larvigt. Jag är rädd för att jag har sett på skräckfilmer. Så jag är ju rädd att det ska komma en galen person och med kniv typ. Jag är rädd att det ska komma en arg grävling. Jag är rädd för vildsvin. För att längs den här vägen, eller en bit bort härifrån, bara några kilometer från där vi bor, så är det en sån här varningstriangel med vildsvin på. Så det finns ju vildsvin i området. Och jag vet inte ifall de kan vara arga. Jag känner inga vildsvin. Eller känner. Jag är också rädd för att Rasmus och Ronja som... Alltså Rasmus och Ronja, de äter ju allt som ni vet. Jag vet inte vad det är mer om, men de äter ju... De äter sten, de äter glas, de äter elkablar, de äter grodor, de äter... Nu var jag rädd att de ska äta en padda, för det är ju giftigt för hundar. Jag är rädd att de ska äta mördarsniglar, för det är inte heller bra. Jag är rädd att de ska... Ja, men jag hoppas att det här, den här rädslan försvinner när jag har varit här ett par gånger. För att... nu är jag jättehög ångest och det känns inte alls kul egentligen. Jag önskar att jag bara kunde slappna av och tycka att det är superduper mysigt. Och det gör jag här inne, det är bara att jag
Jag är hela tiden rädd också. Och det hoppas jag verkligen försvinner. Jag känner mig jättelarvig, men ja, så är det. Som tur är har jag Anders och han är inte ett dugg rädd. Nej, han är uppvuxen här i skogen. Ja, hittade jag Mowgli fast i Sverige. Ja, vargpojken. Anders är vargpojken och jag är... Jag har en liten gullhamster i en liten bur i ett radhusområde i Solna. Det är jag. Mm. Och så är du vargpojken mitt ute i Norrlands skogar. Ser ni hur mörkt det är? Och fy fan, vad rädd jag är. Oh. Alltså, hur kunde vi ha sån tur, Anders? Jag vet inte om det är så här. Och världens mysigaste liten kelgris. Åh, herregud. Kolla vad mysigt. Nu har vi gjort en liten säng här. Det blir jättebra. De har gått och lagt sig redan. Den här färgen har känts så himla bra hela dagen. Så jag hoppas att den känns lika bra imorgon bitti när det är dagsljus. Det känns mysigt att sova här ute i vardagsrummet. Det är så här i soffan och det känns lite som att vi har ett pyjamasparty på något. Ja, överlandning. Men hörni, jag tänkte avsluta den här vloggen för idag. Tack snälla för att ni var med som sagt. Och hörni, testa verkligen Anammas pizzor. De är superduper goda. Finns de inte på din matbutik så kan du alltid fråga personalen ifall de... Det är så mycket ljud så här på landet. Åh. Ja, man kan alltid fråga sin, alltså personalen på sin lokala matvarubutik ifall de skulle vilja ta in pizzorna till exempel från Anamma, eller ifall det finns någon annan maträtt från Anamma som du är nyfiken och skulle vilja testa. Annars så har jag all information till Anamma här under videon, deras hemsida. Det finns återförsäljare, det finns recept och massor med inspiration och härliga grejer. Man kan också följa dem på Instagram, för de har en jättebra Instagram med massor av produktnyheter och recept och inspiration och allt där. Nu ska vi kolla på Paradise Hotel och sen så ska vi sova. Mm. Och så håller vi tummarna för att det går bra. Alltså jag är lite rädd, och särskilt när det är så mycket fönster så här. Och så ska vi... Puss. Hej då. Sköt om er så ses vi på söndag, tror jag. Ja, vi ses när vi ses. Ha det så bra. Vill ni säga hej då? Hej då. Hej då.